Hej, yoginis, yogisar och kärleksvarelser. Välkommen till Simply Sonja Yoga. Yoga med mig, Sonja, helt enkelt. De här senaste dagarna så har det blivit väldigt varmt och skönt. Och då blir man lite mer öppen, öppnar upp hjärtat och blir lite mer avslappnad. Lite rörligare i kroppen automatiskt. Och det passar ju jättebra, för dagens pass är ett försommarpass. Lite enligt den kinesiska medicinen. Och på försommaren då jobbar man med muskeln som sitter runt ett hjärta som kallas för hjärtsäcken. Tills du kommer då till sommaren. På sommaren jobbar man lite mer med hjärtat, mycket hjärtöppnare och sådär. Vi kommer börja värma upp med en variant av solhälsning och sen gör vi lite härliga hjärtöppnare. Häng på! Och dagens pass börjar vi stående i främre kanten av din matta, så du har lite plats att jobba dig bakåt. Och innan vi börjar så ska jag bara visa lite bakåtböjer. Vi gör lite bakåtböjer, ganska många i olika positioner i yogan. Och i den här säsongsyogan som jag håller på med, seasonal yoga, där har man, öppnar man upp och man har lite olika positioner. Bland annat kamelen kanske ni har talat om, eller bara bakåtböj. Och ganska ofta när man ser en bakåtböj, då ser man väldigt stora bakåtböjar som kanske går så här. Och så tänker man, åh, så där vill jag göra. Men det ska ni inte tänka, för så vill ni inte göra. För att en bakåtböj ska inte gå i ryggen. Det är egentligen dumt att jag visar så, ifall jag själv skulle skada mig. För det är väldigt lätt att göra det. En bakåtböj ska vara mer att du ska vara stadig och fast i mage, rygg. Och så kan du tänka som du hade en liten tråd i bröstkorgen. Som om vi gör en liten bakåtböj här. Precis som du vill visa hjärtat upp mot taket. Så det är en liten förändring som vi jobbar med. För att du ska kunna fortfarande vara stark i mage, rygg, ben. Då jobbar bakåtböjar precis som de ska. Och öppnar upp, jobbar hjärtmuskeln, lungorna. Vi ska börja med en variant av solhälsning som man ofta gör på de ställen jag har varit i Indien och yogat. Då börjar vi sätta händerna framför bröstkorgen. Och sen tar vi händerna in mot hjärtat en gång. Du gör en cirkel. Och sen gör vi en lätt bakåtböj. Öppna upp hjärtat lite grann. Fäll ifrån dina höfter framåt. Samtidigt som du cirklar utåt sidorna. Ända ner till golvet. Och här kikar vi lite framåt för en ryggsträckare. Vi tappar ner huvudet och bröstkorgen i framåtfällningen. Och med vänster fot tar du ett stort kliv bakåt. Så du står i en sån här klara, färdiga springposition. Lägg ner vänster knä i mattan. Så visar vi upp bröstkorgen framåt. Och kanske du kikar upp mot taket om det funkar. Sätt i båda händerna stadigt. Och vi går bak i en planka. Lägg ner knäna i mattan. Vi kommer bak med rumpan mot hälarna. Och här ska du känna dig lite som en mask, som en larv. Som kryper framåt, nära mattan. Ända tills du ligger rak lång på mage i mattan. Räta tårna också. Så lyfter du huvud, bröstkorg i en kobra. Vik in tårna, tryck ifrån och kom upp med rumpan upp mot taket. I en hund. Du lyfter ditt vänstra ben igen bakåt. Kom in med vänster ben. Böj knät in under kroppen. Och sätt ner vänster fot någonstans där det funkar för dig. Kanske det är lite längre bak, mitten. Någonstans där det känns bra. Du lägger ner höger knä i mattan. Öppnar upp bröstkorgen framåt och kikar lite upp mot taket. Vi sätter ner händerna i mattan. Vi lyfter knät. Här går du lite bak med vikten mot ditt bakre högra ben. Och så tar du lite fart, kickar ifrån. Och båda fötterna möts precis vid händerna i en framåtfällning. Kika lite framför dig för en ryggsträckare. Vi tappar ner blicken igen. Vi böjer knäna lite grann, cirklar utåt sidorna. Upp mot himlen. Och kommer ner.
med händerna framför bröstkorgen. En gång till gör vi den här cirkeln. In, kraft in mot hjärtat. Och en liten försiktig bakåtböj. Blicken upp mot taket. Räta kroppen, cirkla utåt sidorna och fäll ifrån dina höfter. Och framåt fällning. Böj gärna knäna här så du når ända ner med händerna i mattan. Vi kikar lite framför oss i mattan för en ryggsträckare. Så tappar vi ner blicken. Och den här gången tar du ett stort kliv bak med din högra fot. Så det blir sådär klara, färdiga springsteg. Lägg ner höger knä i mattan. Tänk här att riktningen är framåt så du öppnar upp din framsida framåt. Kanske blicken lite upp mot taket. Sätter ner båda händerna stadigt. Lyfter höger knä. Och vi kommer bak i en planka. Lägg knäna i mattan. Kom bak med rumpan bak mot hälarna som barnets position. Och härifrån så kryper vi framåt. Tänk som en liten larv, en liten mask nära golvet. Räta i tårna, ligg på mage i mattan. Lyft huvud, bröstkorg. Det här är ju också som en bakåtböj, men här har du bra stabilitet med hjälp av golvet. Så det är ett bra sätt att öva bakåtböjar på. Vi trycker ifrån mattan, vik in tårna och kom upp med rumpan upp mot taket i en hund. Så rätar vi höger ben rakt bak. Kom in med höger knä böjt in under kroppen och sätt ner höger fot. Ibland låter det lite, ibland får man hjälpa sin fot lite, liksom. Det går jättebra. Och ibland låter man själv lite, liksom. Bara gör som det känns bra för dig. Lägg ner vänster knä i mattan. Öppna upp framåt. Blicken kanske upp mot taket. Sätt ner båda händerna i mattan stadigt. Lyft ditt vänstra knä och gå bak lite grann med vikten här. Och så sparkar vi ifrån med vänster fot och kommer fram. Så vänster och höger fot möts precis vid händerna i en framåtfällning. Så kikar vi lite framför oss och vi får en ryggsträckare. Vi tappar ner blicken igen. Lång nacke, ryggrad. Böj knäna lite grann och cirkla utåt sidorna. Upp mot taket. Och kom tillbaks med händerna framför bröstkorgen. Vi samlar en kraft in mot hjärtat i en härlig cirkel. Stor sträckning upp mot taket, kanske en liten bakåtböj om ryggen tillåter. Cirkla utåt sidan, fäll ifrån höfterna, händerna ner i din matta. Kika lite framför dig, ryggsträckare. Tappa ner blicken och ta ett stort kliv bak med vänster fot. Lägg vänster knä i mattan, öppna upp framåt och blicken upp mot taket. Sätt i båda händerna stadigt. Vi lyfter vänster knä. Kommer bak i en planka. Vi vilar ner knäna i mattan. Rumpan bak mot hälarna som barnets position. Och här kryper vi fram som en liten larv, en liten mask kanske nära golvet. Tills du landar på mage. Räta tårna. Lyft huvud. Bröstkorg. Tryck ifrån. Vik in tårna och kom upp med rumpan upp mot taket. I en nedåtgående hund. Så lyfter du vänster ben rakt bakom dig. Kom in med vänster knä böjt in under kroppen. Och sätt ner vänster fot någonstans där det känns bra för dig. Vila ner höger knä i mattan. Öppna upp din framsida. Blicken lite upp mot taket. Sätt ner båda händerna i mattan. Lyfter höger knä och gunga lite bakåt här. Sparka ifrån och kom fram så båda fötterna möts precis vid händerna i en framåtfällning. Kika lite framför dig för en ryggsträckare. Vi tappar ner, vilar ner huvudet. Böjer knäna lite grann. Cirklar utåt sidorna. Upp
mot himlen. Och kommer ner med händerna. Och en gång till så cirklar vi en kärlek och kraft in i hjärtat. Sträcker länk upp mot himlen. Eventuellt en liten bakåtböj här. Öppna hjärtat upp mot taket. Fäll ifrån höfterna, cirkla utåt. Och luta hela kroppen fram i framåtfällning. Så kikar vi lite framför oss för en ryggsträckare. Vi tappar ner huvudet, nacken lång. Och tar ett stort kliv bakåt med din högra fot. Så du står som i ett klara färdiga gåsteg. Vila ner höger knä i mattan. Öppna upp bröstkorgen framåt. Blicken kanske lite upp mot taket om det funkar. Vi sätter ner händerna på varsin sida, främre foten, lyft knät och vi kommer bak i en planka. Vi lägger ner knäna i mattan, kommer bak med rumpan bak mot hälarna och vi kryper fram nära golvet tills du ligger på mage i mattan. Räta tårna, vi lyfter huvud, bröstkorg, trycker ifrån. Vik in tårna och kom upp med rumpan i en nedåtgående hund. Så lyfter du höger ben rakt bak. Kom in med höger knä in under kroppen och du sätter ner höger fot stadigt. Vila ner vänster knä. Öppna upp bröstkorg, hjärta framåt. Kanske kika lite upp mot taket om det funkar. Så lyfter vi knät. Flytta vikten lite bakåt och vi kickar ifrån och låter båda fötterna mötas vid dina händer i en framåtfällning. Kika lite framför dig för en ryggsträckare. Vi släpper ner huvudet så ryggraden blir lång. Böj knäna en liten aning och cirkla utåt sidorna. Upp mot taket. Och vi kommer ner med händerna. Bra, nu är vi uppvärmda och härliga. Då ska vi köra lite balans, det är alltid kul. Och det funkar ofta lite lättare att göra balans på sommaren när det är lite varmare. Energierna är lite mer tillåtande. Vi kan börja innan vi kastar oss in i balanspositionen. Så kan du ställa dig höftbrett ungefär. Ha lite mjuka knän och blunda gärna. Känn efter hur det känns där fötterna möter din matta. Om du har bra fördelning av vikten på hela fotsulan. Mellan höger och vänster fot. Och vill du kan du vagga lite mjukt fram och tillbaka. Kan tänka lite som en våg som rullar in och ut. Bara för att leka lite grann med din balans så känner du säkert att fötterna har verkligen koll på vad som händer. Vi stannar den här vaggande rörelsen. Så öppnar vi ögonen. Och nu ska vi flytta all vår vikt till vårt högra ben. Så jag sätter höger fot mitt i mattan och gärna i mattans lite främre kant. För vi ska fortsätta att jobba lite bakåt på mattan. Så om du flyttar vikten till din högra fot och utan, häng inte över utan tänk att foten verkligen är stadig, benet är stadigt och så böjer vi höger knä. Lutar vänster här lite grann och sen korsar du vänster fot ovanför höger knä och jag brukar stötta lite grann med tårna i mattan. Vi cirklar halvvägs upp, det här är lite trixigt och knepigt. Böj armbågarna och så får händerna komma emot varandra. Och vi flätar ihop händerna. Och här brukar jag ibland släppa foten om jag vill prova min balans lite. I örnens position, Garudasana. Kan vara lite vingligt, men kanske sätter ner tån. Gör det som funkar för dig. Och så rätar vi höger ben och kommer bak. Direkt bakåt med vänster fot som vi sätter på tvären. Som
En första krigare blir det. Men vi kommer istället upp med armarna halvvägs upp med handflator, öppna upp mot taket och även blicken upp mot taket. Så cirklar vi handflatorna neråt samtidigt som vi fäller ner över kroppen. Vi byter riktning och cirklar uppåt med händerna, kommer upp med överkroppen. En gång till lutar vi lite lätt framåt, cirklar ner. Byter riktning och cirklar upp igen, öppet hjärta. Och vi gör det en gång till, en liten cirkel med händerna, fäller lite framåt. Och vi kommer upp igen, överkropp, handflator, blicken upp mot taket. Kommer ner med händerna och vi rätar båda benen och vrider oss mot vänster sida. Så du står med benen ungefär lika så att du har kroppen i mitten. Främre foten pekar framåt, men främre knät är ganska rakt och bakre foten är på tvären. Och båda benen är ungefär lika raka eller lika lite böjda. Gör det som känns bäst för dig. Så kommer vi upp med händerna halvvägs upp. Försök att känna att det är lite mjuka axlar. Nästan som om armarna vilar på mål. Så vippar du bak med hela rumpan bakåt. Samtidigt så sträcker du längd långt framåt. Och du tippar över tills du möter. Kanske stöttar smalben, kanske lite längre ner. Kanske ner mot golvet. Det är gärna en platt känsla man vill uppnå i triangelns position. Och här kan blicken gå upp mot handen om det känns bra. Annars ner mot golvet. Och tänk här att det är din vänstra hand som drar lite grann så att du känner riktningen lite uppåt. Sträcker ut hela bröstkorgen. Och försiktigt kommer vi ur den här triangeln som jobbar jätteeffektivt i kroppen. Vi kommer ner med båda händerna och här minskar du ditt steg ganska ordentligt, skulle jag säga, med en tredjedel ungefär. Du står kvar, jag ska bara flytta mig så du kanske ser lite bättre. Bakre foten här är stadigt på tvären, främre. Foten pekar framåt. Och här ska vi göra som triangeln, fast omvänd. Vi sätter händerna vid höfterna. Sträcker längd upp mot himlen, taket. Fäller långt framåt. Och vi kommer ner med handen. Här kanske den också stöttar på knä, smalben, insidan av foten, utsidan av foten. Känn efter det som funkar för dig. Och om du hittar balans här, då kanske du sträcker din högra hand upp mot taket. Det är lite trixig och mycket balans i den här motsatta triangeln. Och vi böjer främre knät och kommer ner med båda händerna på varsin sida om främre foten. Vi kommer bak med båda fötterna i en planka. Lägg gärna knän i mattan om det känns bra. Sänk dig ner tills du ligger på mage i mattan. Då rätar du i tårna. Tänk här att axlarna rullar upp mot taket och ner mot rumpan. Du lyfter huvudet lite grann, bröstkorg, kanske händerna så du känner att det är ryggen som jobbar. Sätt ner händerna igen och kom ner och vila panna eller ena kinden i din matta. Och så lägger vi armarna längs med kroppen bakåt, handflatorna neråt i mattan. Här ska vi också göra en liten bakåtböj, men liggande då, så vi får bra stöd av mage och rygg. Vi lyfter huvud, bröstkorg. Om du vill kan du gå vidare och lyfta händerna lite grann som flygplansvingar kanske. Och vill du kan du även lyfta fötterna i gräshoppans position. Jättebra för att öppna upp för lungor, hjärta. Matsmältningen får en bra jobb här.
Och vi smälter neråt i mattan. Och när du ligger här på mage kan du andas, sucka ut din utandning genom munnen. Ibland känns det riktigt skönt att andas och när man har gjort ganska ansträngande positioner. Kan också passa på att känna hur mycket magmusklerna faktiskt jobbar bara genom din andning. Nu sätter vi handflatorna vid bröstkorgen ungefär. Sätter ihop fötterna lite grann. Lyft huvud, bröstkorg. Tryck ifrån. Vik in tårna och kom upp med rumpan upp mot taket. I hundens position. Upp och nedvänt V. Vi använder den lite grann som en viloposition idag. Och med zigzagsteg, små korta steg, går vi framåt mot våra händer. Ställ fötterna stadigt bredvid varandra och häng ner hela överkroppen i en framåtfällning. Kika lite framför dig för en ryggsträck. Vi släpper ner huvudet, låter ryggraden bli lång, nacken lång. Böj dina knän och cirkla ut åt sidorna. Sträck längd upp mot himlen. Och vi kommer ner med händerna framför bröstkorgen. Skaka ut lite armar, lite ben. Jättefint jobbat. Ställ fötterna ungefär höftbrett. Lite mjuka knän. Om det känns okej för dig så kan du stänga ögonen. Och bara känna efter lite. Om det känns stadigt och bra mellan fötterna och mattan. En del tycker det är skönt att göra balanspositioner direkt på golvet. Så att det får du gärna prova om du vill. Kanske vill du vagga lite lätt fram och tillbaka. Lite grann som en vind kanske. En lätt vind eller som en liten våg kanske. Vi stannar den här rörelsen och du kan öppna ögonen. Nu sätter jag min vänstra fot i mitten av mattan den här gången och flyttar över vikten till vänster fot. Stadig fot, stadigt ben. Vi böjer i vänster knä och lutar höger häl mot vänster. Fotknäl först, sen korsar jag över höger lår över vänster lår. Jag sätter ner tårna lite grann för att hjälpa till att hålla balansen. Vi cirklar halvvägs upp. Böjer armarna. Kommer in med dina händer och korsar. Den här gången tar du kanske din vänstra hand framför höger. Och går det inte en sån här stor fläta, då bara sätter du den som en böneposition framför bröstkorgen. Det gör du, vad som funkar för dig. Och kanske släpper du tårna här så du skojar lite grann med balansen. I örnens position. Garudasana. Och vi rätar lite grann och kommer rakt bak med vår högra fot som vi sätter stadigt på tvären. Öppnar upp armarna, handflator, öppna upp mot himlen, taket. Fäll framåt och cirkla ner med dina handflator. Cirkla tillbaka upp igen, öppning av hjärtat. Vi fäller framåt en gång till och cirklar neråt med handflatorna. Och vi cirklar tillbaka upp och öppnar upp mot solen, himlen. Och en gång till så cirklar vi neråt med händerna. Och vi kommer tillbaka igen. Som en krigare, första krigare, men armarna utåt istället. Kan sätta ner armarna, skaka ut lite. Och så vänder vi oss mot höger sida den här gången. Du rätar i båda benen. Bakre benet, foten står på tvären som en bromskloss. Främre foten pekar framåt. Och knäna är lika raka eller lika mjuka ungefär
stadig, stabil vikt i mitten. Så kommer vi utåt med armarna. Vippa bak med rumpan, höften. Samtidigt sträcker vi längd framåt. Vi tippar över och vi stöttar på kanske knä, smalben, kanske i mattan. Blicken kan gå upp mot din hand eller ner mot din fot i mattan. Det känner du själv vad som känns bäst. Och tänk att riktningen i triangeln är lite upp mot taket. Så du får en liten platt känsla. Nästan som du är mellan två glasskivor. Och försiktigt tar vi oss upp ur triangeln. En ganska tuff position som jobbar mycket effektivt. Ni hör jag till och med lite anfodd. Jobbar riktigt bra i hela kroppen. Det kan man ju tro ibland att allting ska man göra så fort för att man ska få igång lite puls. Men yogan är så himla fiffig att när du gör den långsamt så jobbar du både i musklerna, lederna, skelett och får lite flås. Nu minskar vi avståndet mellan fötterna en ganska bra bit. Foten är fortfarande upp på tvären, bakre foten. Främre foten pekar framåt. Vi ska göra triangeln fast på motsatta sida. Sätt båda händerna vid höfterna och sträck längd upp med din högra hand. Så sträcker vi oss långt framåt med höger hand och tippar över. Och vill du stötta handen på ditt knä, smalben, insidan av foten kanske, utsidan av foten. Hitta ditt läge här i triangelns motsida. Och om du hittar balansen kanske du sträcker längd i vänster hand upp mot taket. Här är också hårt jobb för kroppen, men lite kul med balans. Böj främre benet och sätt ner båda händerna så du står i ett stort, klara, färdiga gåsteg. Vi kommer bak i en planka. Lägg gärna knän i mattan om det känns bra. Sänk dig ner tills du ligger på mage i mattan. Kan räta på tårna. Rulla axlarna upp mot taket, ner mot rumpan och vi lyfter huvud, bröstkorg. Och vi kommer neråt igen och vilar pannan eller kinden i mattan. Och så sätter du ut händerna precis utanför mattans kanter och armbågarna får peka upp mot taket så du får som spindelarmar. Eller spindelben. Och härifrån lyfter vi huvud. Bröstkorg. Mycket bra position för din ländrygg. Och vi vilar neråt igen med pannan eller kinden i mattan. Vi kommer ner med armbågarna och in med händerna. Så du kan slappna av i dina axlar. Sätt händerna vid bröstkorgen. Lyft huvud. Lite bröstkorg i kobran. Tryck ifrån. Och kom bak med rumpan. Bak mot hälarna. I barnets härliga, vilsamma, sköna position. Kanske har du armar framför dig. Kanske har du dem längs med kroppen bakåt. Eller du kanske vill vila pannan på dina händer. Du kan sätta dig bak mot hälarna i några ögonblick. Det här var dagens härliga försommarpass. Och enligt den kinesiska medicinen, den traditionen, så jobbar vi lite mer intensivt. När det blir lite varmare på våren, försommar, sommar, sensommar. För att sen jobba lite lugnare och lite mer nära golvet på höst och vinter. Jättehärligt jobbat. Vill du ligga kvar på mattan och andas lite grann kanske? Byta över till guidad meditation så gör gärna det. Tack och hej från mig. Kram och kärlek.